Ja, men hej! Hej, jag står här med Mia på Stortorget. Nu är det Anders här igen som bloggar för dig på Malmöfestivalen. Jag står här framför en typ av läxare upphöjd här när de sitter och äter så. Och jag ska bara ska förstå här för Mia vad det handlar om. Var det här kommit någonstans? Fiskhuset. Ja. Och där är våra fiskor och flickor som arrangerar fiskor. Och vi har fått mat och ett annat. Och så okay. Har vi alla bullshjortar där de får bullshjortar som tittar. Vad var det? Bullshjortar så har vi också en sån här där för oss som tittar. Ställer mig bredvid dig så att det finns bild där. Du säger att det är både fiskgäster, de som arrangerar festivalen, ja. Och så är det artister också, eller? Ja, det är politiker. Ja, politiker också. Ja. Och rullstolsbundna. Ja. Ja. Nu kommer det att rullstolsbundna att vara med. Jag tror att också fiskgäster och färgen och färgen. Man kan tänka sig att det kanske är en del av Mångfaldsbänken, kanske. Ja. Men i Malmö är ganska känt för att det var en stad som satsar mycket på mångfald. Och där ingår till exempel handikappade. Och då har man gett dem en egen plats där. Och en annan utsatsgrupp som är festivalens arrangörer och ansvariga politiker och sådär. Okej, då ska vi bara backa några steg här. Få det hela i perspektiv. Tack Mia! Ja, där ser vi alltså, där sitter de uppe. Och här omkring går de vanliga omkring dricker sur jävla festivalen. Där uppe skulle man vilja vara. Det är så fint ut. Ja. Jag kommer inte närmare än sådär ungefär. Jag ska gå och titta på Fine Art Showcase som spelar alldeles intill här. Jag hör dem redan så att jag låter er följa med live här faktiskt. Och nu står jag på Stortorget här. Jag ser faktiskt ingen storbildsskärm där mitt lilla reportage här kommer med. Det är tyst, faktiskt. Det skulle jag gärna vilja att gjorde. Okej. Okay. Fine Art Showcase. Jag känner killen som spelar och sjunger här. Riktigt trevlig kille. Killebror Kjell Wander. Ja, vad ska man säga? Palmefestivalen. Keeps rocking on. Keeps rocking on. Jag tar mig förbi här en massa människor så det är lite crowded, men jag ska ända fram till scenen. Du hör ni inte vad jag säger? Nej.